Oj. Hej. Idag är det lördag den 28 och jag ska på 80-års kalas idag. Det ska bli roligt, men jag tänkte att jag skulle prova ett ställe där jag har hittat guld förut. Fast inte med, med den här nya spolen då. Åh fan vad jag håller på att låta, nu har jag grävt här en bit. Ja, undrar vad det kan vara för någonting. Och den går ju djupt den här spolen, så att det ska bli väldigt intressant. Och det här har jag inte märkt med UFO:n, alltså den andra ovala, eller som jag gick med här förut. Så här låter det när det är metall. Hoppas bara att det inte är skrot. Men det är ju ganska långt ner, så att det borde inte vara det. Men man vet aldrig. Kanske en rolig skrot. Vem vet? Jag får prova. Fortsätta och gräva. Det är det här så att det går. Där är ju. Vem vet? Jag har varit andan. Oj, måste vara lite försiktig också så jag inte förstör om det nu skulle vara någonting så kul som guld. Säkert 40 grader. Varmt. Det verkar bara vara långt ner.
Oj. Det är sten. Blå. Han fyller upp det här inte. Thank you.
inte alls djupt. Bränner med mark. Borde jag ha hittat den här med de andra stolarna? Med stenen. Jag är nästan rädd för att den var magnetisk eller metallisk. Det är så farligt. Bränner mig på marken. Thank you.
också illa pinken. Oj, det är inte så mycket, men... ja, det finns här alltså. Det var här jag hittade den här engrammaren. Så tar vi ägaren här på en gång. Bara koppla loss mig. Så. Jävlar, tänk att jag hittade. Helt otroligt, fast ärligt talat så trodde jag den skulle vara 10 gånger större. Oj. Nästa 3000 spänn. 2,5 i alla fall. Schysst. Yes! På ni igen bara. Hej då!